Hello gamers, jingle bells everybody, hej allihopa, everybody och välkomna ska ni vara till en speciell video här på min kanal tillsammans med min kära fästmö Anna. Hej, hello, välkommen. Thank you. Varför spelar du inte Sims 4 längre? Välkomna ska ni vara till den här videon där jag och Anna ska spela Mysteriet på Greveholm. Ett spel som är baserat på julkalendern som kom 97. Nej, jag vet inte, jag tror 97. Men jag tycker vi kör igång nu och får lite julkänsla så här dagen innan julafton. Oh! Jag vet liksom inte vad jag har att förvänta mig. Jag kan just. Men jag spelade det här spelet när jag var liten och jag var jätterädd för det här spelet. Jag var typ 5 år gammal när vi spelade det här på Windows 95. Och jag kröp under bordet när det hände läskiga saker och grejer. Det är väl liten skärm? Ja, ja, jag vet att, visste att du skulle säga det, men det går inte att få den större tyvärr. Nej, men alltså det är okej, men jag bara undrar, var det så? Det fanns inte många pixlar att jobba med. Det här är ju det du spelar med liksom. Du går med dem där och du klickar på den där. Men jag vet inte vad som händer om du klickar på hej. Är det att du börjar spela eller? Ja, där. Okej. Oh, där är de. Jan och Staffan. Jan och Staffan. Skoja, så det här är ju liksom peka och klicka lite. Du går antingen med piltangenterna eller så klickar du på där nere att du går. Ah, fan vad sjukt. Okej. Där kan vi, ser du där? Vadå? Alltså nu är det, nej fan vad tråkigt det här kommer bli. Jag kan ju det här spelet. Så ja, jag vill ju inte, säga någonting. Får jag inte säga någonting om du ska jo, göra? Jo, men jag kan väl försöka lite först. Ja. Nu testar man här liksom. Oj, ja. Okej, kommer vi in? Jag måste antagligen. Fattar du vad du ska göra? Det känns som att jag behöver kanske någon grej som. Vänta, här har jag ju en väska. Men här tror jag att jag ska samla på mig saker. Ja, där får du grejer. Det är ditt inventory som det nu så fint heter. Okej, men jag kommer säga väska. What? Sluta. Alltså jag kommer bara klicka, jag är ledsen. Jag kommer inte ha någon plan. Okej, men vill du att jag ska ge dig lite nej, tips? Nej, inte än. Alltså jag har fått spela i 2 minuter. Nu känns det som så här, om jag sitter och kollar på min storebror och så kanske han låter mig spela i 1 minut. Så bara, nej det var dålig. Okej. Alltså här är någonting tycker jag. Men jag kommer liksom inte dit. Jo, men om du går fram. Men kan jag få testa? Jag ville bara säga hur du kommer fram dit. Ja, okej, och sen hitåt. Ja! Ja. Bra. Okej. Bridge. Okej, här är bron sen. Det är bra att veta. Det känns ju som att man vill. Va? Klocka i den här. Klocka i den, ja. Det är bara här. Det händer inget när jag klickar där. Det är bara den här som det händer någonting på. Du vet hur jag sa att det kanske kommer ta typ en timme för oss att klara det här spelet. Jag börjar. Nej, men det. Säg då. Jag tror att du ska kunna klicka den på batteriet. Eller så kan du inte göra det än. Nej, exakt. Jag tror att vi testar lite mer. Ja, här är ut. Vi kan vara utanför Mysteriet på Greveholm. Oj. Vad är det där då? Det där är ju en dörr. Kan jag gå mer ut? Åh, här är bridge. Det här var så jävla läskigt när jag var liten. Alltså, ja, det hör men jag ju liksom. Tror inte att vi ska vara här än. Nej, men du hörde liksom ambiance och ljudet. Det var fett läskigt. Trappan är avstängd. Ja, jag misstänkte. Åh, oh, de säger saker. Att man var tvungen att klara vissa saker först. Mm. Ja, okej, men det här känns ju. Ja. Ja, jag kunde lägga den där. Okej, det där hade inte jag kommit ihåg. Okej. Okay. Yes, det där kommer inte jag ihåg. Då har jag en sån. Jag trodde du skulle ha en sån. Ja, men nu har jag en sån. Vad kan du göra med den då? Den kanske jag kan. Nej. Vänta, där gick. Vad är det här för dörr då? Okej. Okay. Dörren är låst. Okej, okay, så jag kan inte ens sätta den där liksom. Nej, för där sitter det redan ett kugghjul då. Så det är kört. Men det ser ut som att det saknas liksom. Det är dörrhandtag eller någonting. Vänta. Jag vet inte hur det där make a sense, men. Nej, det där var fan jättedåligt. Okej, nytt rum. Okej, vi har en stetoskop. Va? Vad ser vi här? Oh, en dator! Roboten. Det är roboten. Oh! Okej, hej hej. Den kan du. Det är en näsa. Nej, du kan ju plocka på den där då när du ser gult. Man kan det, ja. Kan du klicka på den? Oh, ja, här är ju satellit. Oh, hallå? Här, ja precis, här ska man liksom. Pang, pang.
Men gud, får jag göra det här? Det är det som är grejen, va? Eller? Va? Nej, det måste vara precis, du ser. Va? Du måste få precis rätt avstånd. Du kan ju ändra avståndet också. Ja. Om du drar den mot vänster nu, då ser du att det blir mindre. Så måste du pricka den precis rätt längd. Där har du träff. Bra! Då måste du bara göra det 5 gånger till. Vad är det sant? Ja. Nej. Aj, vänta, nej, du måste göra det 3 gånger på rad. Åh! Jo, du gjorde det! Åh, fast du, jag tror du måste göra det 3 gånger till. Men varför sa du? Ja, men jag visste inte hur det funkade, jag bara ville ge dig hopp. Oh, jättebra. Alltså, är det någon som kommer tycka att det här är intressant mer än... Oh, det var bra! Bra! Du hacket i... Ja, jag såg. Kolla nu, SVT! Vi hackade SVT:s mainframe nu. Coolt. Nu kan vi spela alla Mattimum-videos. Men vadå, nu har vi ju gjort det jag ska. Det här är ju det är målet, liksom. Ja, i julkalendern, ja. Ja. Men inte här. Okej, vad vill du mig? Då får vi bild. Vi har bild. Vem är det? Lillan. Läs en bok. Ursäkta. Vad sa hon? Läs en bok. Men alltså, det var inte hennes röst. Det var det ju. Nej. Nej, men just det. Läs en bok. Förlåt. Kolla med musen. Men vadå kolla med musen? Kolla lite högre upp. Vadå kolla lite högre upp? Lite till höger. Här. Lite mer till höger. Här. Lite mer till höger. Här. Lite mer ner. Här. Det var någonstans. Jag såg det förut. Fan också. Där. Det här kommer ta hela eftermiddagen. Du tror alltså att det är mer? Eller jag du vet att det är mer? Jag tror att det ska vara där. Där, ja. Yes. Eller så här. Ja, nu. Vad hörde du det lätade det? Vad innebär det? Wow. The door is open. Yeah, what is this? Oh, it's one of those, okay. Det är inte någon korrekt. Okej, okay, nu är vi in the corridor. Mm. And here we have another door. Let's see. The door is locked. Det ringer! Du måste gå och svara i telefonen först. Var är telefonen? In här. Fuck. Hurry the fuck up. Hello! Kolla vänst. Bra. Pizza time. Pizza time. Vad innebär det? Att jag ska gå till dörren. Nej. Pizza! Verkar inte som det. Va? Det kanske är pizza någon annanstans. Alltså det är någonting med den där. Jag tror att du ska kunna sätta fast den alltså. Fick jag inte den nu? Nej. Okay. Jag tror du ska kunna sätta fast den i den där saken till vänster. Vänster. Alltså dom. Någon. Där ja. Kitchen. Nu får vi gå in i köket. Hurra. Okej, okay, här är ju absolut någon så här puzzle. Ja, man ska komma på en jävla. Oj, det är lite lagg när du klickar. Du får inte klicka så snabbt, spelet hänger inte med. Hjärta. Och vad är det där då? Snabbla. Oh, och vad har du där? Star. Stjärna. Oj, oj, oj. Ja. Oh. Det. Vad är det? Någon frusen någonting. Någonting i is. Okej, okay, och det här är bara is. Mm. Chill, kylskåp. Det är någon som har lagt bajskorvar på, ja, på diskbänken också. Det gillar inte jag. Oj, vänta! Åh oh, nej, vad är det här? Du ska komma ihåg vilken som försvann. Jag hann ju inte se! Och sen nu när du klickar så försvinner någon, tror jag. Nej, där! Åh oh, nej, jag såg ju inte. Vad var det för någon? En stjärna. Nej. Okej, okay. Kommer det försvinna någon igen? Åh oh, nej, vad var det? Hjärta, nej. Men varför det? Det är jättebrända lussekatter. Nej, vad var det? Det var en stjärna. Ja, ja, det var det, det var det, får du bort då. Nej. En jordnötsring. Nej, det var en jordnötsring, sa ja, jag. Ja, men jag trodde att du försökte lura mig. Nej. Jo, okej, okay. Nej. Vad var det då, en stjärna? Nej, åh, oh, hjärta. Nej. Nej. Bra. Bulle. Bulle. Ja, okej. Okay. Nå, undrar vilken som försvann. Hej, kolla, du fick en lussekatt. Okej, okay, nice. Jag är alltid i världen. Kolla, nu har du en till lampa. Mm, jag har två lampor. Tips. Hett tips. Kolla noggrant här. Ser du något annorlunda? Någonting som sticker. Jävla boll. En peng. Ja, en peng. Ska man samla pengar? Man ska samla pengar. Okej. Okay. Mhm, fortsätter runt. En nyckel. Vart leder den, tro? Ja, till någon av de låsta jävla dörrarna. In med dig. In med isbiten? Ja. Och stäng. Stäng.
Och sen sätta igång på något sätt. Pizza. En boll. En pizza. En boll. En boll. Men alltså var det inte så här i vissa julkalenderspel att det blev något nytt varje dag? Jo, men det är inte på det här. Det här är ett bra spel. Oh, jag måste sätta alla klockor på 10. Ja. Nej, vadå 8? Det handlar om att du ska sätta 3. Någon på 3 och någon på 10. Okej, vänta. Nej, men alltså... Den där kommer komma till 2 nu. Bra. 3. Nej, jag missade. 11. 11. Vart har vi en 11? Den. Den där blir 11 nu. Nu. Oh. Yes. Åh, du klarade det. Åh, fan vad sjukt. Okej. Okay. Jag fick en klocka. Okej, okay, schysst. Alltså jag tror pengarna är typ bara bonus. Men det kan vara kul att samla. Men jag tror vi ska försöka få igång mikrovågsugnen på något sätt. Man har lagt in fel sak. Ja, jag vet. Förlåt. Jag ska inte ha den där. Jo. Aha, men... Du kan inte ta ut den nu ens. Nej. Du fick någonting annat här i köket. Jag fick en pizza. Mm. Och en lussekatt. Ja, men jag tänker vi kan börja med pizza. Okej. Pröva stäng nu. Fuck. Ja, okej. Det är jävligt konstigt. En karta! Nej, en... Det är ingen karta. Kan du klicka på... Ja, okej, okay, coolt. Och här är hur man... En nyckel, då har vi. Ja. Här är en eldstad. Mm. Och här är eldved i kaminen som vi ska hämta. Eldved i kaminen. Jag tror att vi är ganska färdiga i... Köket. Ja. Hej! Motherfucker, yeah! Oj. Här känns det som det finns... Det här känns läskigt. Mycket att hålla på med. Där ska vara en lussekatt, tror jag. Kan du testa? Jag tror inte att det är en lussekatt som ska vara där. Prova. Yes. Ja! Snyggt. Språk! Roboten! Du har hittat roboten. Vilka delar har du då? Battery. Och nej, jag har inte arm. Och jag har... Den har jag. Mm. Den har jag inte. Jag har bara en... Jag har bara dem. Mm, vi måste få tag på... Ja, men lampa har du också. Ja, de. Jag har inte 8 som är en tomatpotatis och en tomatpotatis. Fast ju längre vi kommer in i det här spelet, desto mer känner jag så här att fan, ingenting make ju sense liksom. Här är ju en knäpplig... en boll. En coin. Allting som är runt är inte en boll. Jo. Och här en klocka. Och jag fick en klocka. Klock. Yes. Åh, en ficklamp. Jag tror inte jag kan göra något här. Jo! Fan vad lätt. Oj, vad ska du göra där då? Hallå? Nu! Vänta, jag ska pausa den när jag kan dra i den. Smart! Fan vad hacker! Vad händer nu då? 25 år. Va? Aj, du slog mig. Det är alltid när man ska vara lite skojig när man ska skriva namn liksom. Ja. Det blir bara Martin Boom. Okej. Okay. Vad bra att du skriver med vit text. Ja, men det blir säkert bra. Spara. Kolla vi tillbaka en gång. Ser du någonting som är annorlunda? Hans öga lyser. What? What? Oj. Vad lät det som? En walkie-talkie. Det lät som R2-D2. Yes! Ping-pong! Det heter det inte. Vad fan heter det? Ja, nu ska du träffa dem. Nej, de skrattar åt dig när du förlorar. Du kan göra det här, Anna. Du gjorde det! Med en poäng! Hej, bra jobbat. Connecting to interwebs. Förlåt, vad sa han? Are you confirmed? Nu är trappan på. Ja. Smart som fan. Ja, där fick vi veta det. Jaha, okej, så man hade kunnat göra den där innan. Yay. Wow. Okej, coolt. Okej, filmstudio här eller? Yes. Snyggt. Fucking battery. Trevligt det ser ut. Okej, här är källare. Det är fett läskigt. Keep up. Det här var det som var läskigast när jag var liten. Men vi kan vänta lite. Jaha.
behöver väl många nycklar sen. Ja, varför har de låst varenda jävla dörr för? Nej. Va? Oj, hör du? Och de vill äta lussekatt. Tror inte det var lussekatten de åt faktiskt. Men vi får väl gå ner då i källaren. Let's go to the basement. Det är konstigt att källaren är från övervåningen. Ja. Oj, här är läskigt. Jag kan inte. Oj, det var här. Nej! Men, okej. Okay. Dör jag nu eller? Nej. Nej, men det var det här kröp under bordet. Nu spelade jag när jag var liten, för det kom ett fucking skelett som ville döda oss. Kistan! Över! Nu är du inlåst här. Aj då. Det är lite läskigt faktiskt. Backa nu. Vad var det? Armen. Fan, det är så jävla läskigt ljud liksom. Mm. Du hade någonting som... En peng. Mm. En boll. Nej, vad är det? Oh, coolt. Öppnade jag nu? Nej, det hade varit så coolt. Okej, okay, något gjorde den jag. Den gjorde något. Oh, kistan. How will you get it? I need to press this in the right order. Språk. Vänta. Jag gjorde inte det. Eller jo, jag gjorde det. Snyggt. Du gjorde det. Yay. Du gjorde det. Du gjorde det. Yeah. You did it. Och vad hittar vi där då? Ah, stenen. Den magical stone. Eller potatis, eller tomat, eller vad du kallar det. Oh no. Det var den de tog en tugga av. Jaha. Det är Staffan och Jan, vet du. Ligger den någonstans då här, eller? Ja. Oh. Nu ska du bygga roboten! Jag har sett serien så jag vet att den ska vara här. Ja, du kan det här. Den lyser rött dock. Den lyser väl grönt i serien. Yay! Nu kan man kolla på honom hur han ser ut. Coolt. Nu var det äntligen rätt musik. Hej, språk. Det här är också rätt musik. Tack. Hjälper oss in. Tack. Fantastiska 5 pixlar. Okej. Okay. Ja, men det där känns ju bra. Ja, men det känns vad är det bra. För uppdrag vi har kvar? Det där har vi ju kvar. Det har jag gjort. Mm. Det där har vi kvar. Ja. Frågan är om han gjorde någonting gjorde nu. Han då. Hallå? Ja, vart ska den stå då? Precis där. Snyggt. Mm. Bridge has full power. Okej, okay, men är den igång då liksom? Ja, det måste den ju vara. Så då ska vi gå ut. Men alltså, vad är det här bron? Nej. För den har ju varit så hela tiden. Ja, nej, det är inte bron. Nu måste vi hitta rätt väg. Oh, peng. Nice, gött häng, gött peng. Här ska ju bron ner. Men den okay, är inte nere än. Bron är uppfälld. Men du ska ju kunna trycka på knappen där, tänker jag. Ja, liksom. Där. Nej, det kanske inte går än. Vänta mer! Nej! De öppnade upp den delen! Vilken var det? Det var den man skulle veta med brasan och jag kommer absolut inte alls ihåg hur det var. Jo. Åh! Låg verkligen den där? Där? Mm. Okay. Vad fan ska du med det? Nu kommer det saker här som jag absolut inte kommer ihåg. Jag minns att spelet var svårt, men jag tror det var för att jag var en trög 5-åring. Men det kan fan vara att jag är en trög 25-åring också. Oh! Det är öppet här. Jag vet inte varför det är öppet här, men det är det. Okej, okay, nice. Och just det. Du plockar upp en sån här. Och nu ska du stämma över den till vilken världsdel den här musiken låter ifrån. Det här låter ju som Ronja är överlåtet typ. Var det fel då? Ja. Det här måste ju vara i typ... Alltså jag tänker Sydamerika. Nej, de har väl inte så elektroniskt. Men jag det känns ju väldigt Europa. Okej, okay, kanske. Nej, okej. Okay. Eller här kanske. Okej, okay, testa. Vad fan? Där kanske är här. Ja, oh, okej, okay, Australien. Okay. Nu tar högst upp till höger. Ja. Bra, okej. Okay. Jag sa ju det. Och det där är ju Indien. Mm-hmm. Mm. Ah. Det måste vara här, men... Eller ja, nej, kanske här. Kanske där. Ja, ah, bra. Det här, ska det här vara svensk musik, eller vad? Lät som den först. Ja. Bra! Vad hände nu? Fick du ett ljus, eller vad? Kan du plocka det ljus? Nej, det var bara ett pussel. Okej. Det var bara för skojs skull.
Men kunde de inte spelat von Dys, Greve von Dys menuett? Kan du få något annat ljud om du klickar någon annanstans? Ja, det här var det svåraste pusslet när jag var liten. Vad fan är det här? Vart är B liksom? Ja, det är toner. Ja, och... Eller noter. Ja. Okej, okay, så det börjar ju på C. Mm. C, D, E. Men det är ju i rätt ordning, eller va? F. Ja. G. Är det H sen? Är det A? Ja. H. Ja. C. Okej. Okay. Va? Varför funkar inte det där? Varför öppnades det inte för? Vänta, va? Nej! Ja, det är därför det är så jävla svårt. För att vi ska komma ihåg vilka det är från... Oj, nu tog jag över det här helt talet. Från pianot. Ja, förlåt. Nu klickade jag, tog jag över här. Men nu vart jag så jävla förbannad. Du. Hur fan ska man kunna det som barn? Det kan ju inte det som vuxen. Va? Oj, jävlar. Åh, nej. Jag sa ju att det här var det svåraste pusslet. Men måste vi göra det nu då? Ja. Nej. Vi kommer inte komma vidare. Vad sa du? Vidare. Vi kommer inte komma vidare. Wow! Oh my god! Där! Oj, yes! Oj. Alltså fattar du när man var 5 år gammal och så bara... Hur fan ska man klara det där? Det finns ju inte ens ett B, tänkte man. För att det är ju A, B, C, D, E och så... Fan. Okej. Chill. Här är det ju då. Jag ska göra den här jävla språk. Som är borta nu. Språk är borta. Eller nej, den som du skulle ha där är borta. Vad är det jag ska ha här i? Jo, men om du kommer du ihåg stegen? Ja, 1, 2, 3. Bra. Och det här var steg 1. Ja. Och sen vad var steg 2? Lägga i något i brasan. Nej. Karta. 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 Var det ficklampan? Nej, men... Var det den? Nej. Var det, jag ska ju klicka här. Du har ju gjort första steget nu. Aha, okej, okay, ja. Och sen är jag ju... Nej, men det är någonting med den brasan där nere också. Ja. Är det steg 2? Ja. Aha. Jag minns att det laggade så här mycket när man var liten också. Att du klickade och sen så bara... Titta! En knapp! Som du kan dra i. Och det gjorde någonting. Vad var steg 3? I don't remember. Okej, okay, tänk nu logiskt. Språk! Nej, men... Du klickade på en knapp där uppe. Så släcktes elden här. Ah, då ska jag upp dit igen. Ja, det är så alltså ibland är det så ologiskt, ja, jag vet. Om man ska gå fram eller om man ska klicka. Åh, en nyckel! Jag behöver massa nycklar. Mer nycklar än en. Fan, det var lite snål. Ja. Oh. Sovrummet. Det är föräldrarnas sovrum. Ja. Oh, mackapär. Mackafjong. Ja, det där är en... Ja, det är hennes... Nej, det är inte hennes voltmeter. Eller jo, det kanske det är. Det kanske det är. Det här är läskig musik här. Åh. Oh. Oh, gött. Hemlig gang. Va? Fan vad sjukt. Oj, vad läskigt. Okej, okay, till källaren igen. Oh, där har vi den. Den behöver vi sen. Det är julmusteren. Kan du ta den? Gött. Fan vad läskig musik det är ändå. Det är så ologiska. Tack för ankaret. Skulle jag göra så bara? Jag vet inte. Ja, nu har du gjort det. Okej. Okay. Det var fan jävligt sjukt. Jävligt sjukt. Åh nej, det är sån här... Nej! Nej! Har jag gjort allt ja, på den? Ja, den har jag gjort allt. Okej, okay, men vi måste komma ihåg det här. 1. Flaska. Okej, okay, det är julmust jag har. Hälla på greven. Okej, okay, jag tror jag kommer ihåg. Bra. Okej, vi är på andra sidan då. Ja, okej. Okay. Nu behöver vi hitta greven, känner jag. Ja. Lite. Han sprang iväg. Ja, du kanske kan dra in någon. Ah! Men, den stod ju stängd nyss ja, för när att jag du, gick. För att du klickade bara framåt. Okej. Okay. Måste ha en nyckel. Är det sjöhästen som är nyckeln? Varför skulle det vara sjöhästen som är nyckeln? Det märker ingen sens.
kändes bara som att den har varit nyckel någon gång. Eller så är det så här, eller så minns jag saker som jag försökte med när jag var barn. Så bara, ja, men sjöhästen skulle kunna vara nyckel. Det är öppet här. Åh, okay. Oh, det var där du gjorde med Ankart. Ja, Ankart. Och vad fan... Vad? Kolla på ankaret. Gå in och kolla så där på ankaret igen och klicka på det. Det är nyckel. Ja. Jag sa ju att det var något jag kom ihåg som var en nyckel. Ja. Så. Ja! Men vi måste spara. Så det här barnrummet som vi kommer in i nu. Kan du gå framåt? Det kan jag nog. Kanske igen. Vi åker rutschkana. Var? Wow, var hamnar vi nu? Var är vi nu? Källan. Peng. En boll. Nu är det ju rätt musik. Alltså... Ja, men vad är det vi gör nu? Jag vet inte. Okej, vi öppnade den dörren. Okej, det var ju trevligt. Kul va? Nu kanske vi kan använda bron. Jaha! Det hade ramlat ut den där. Okej, jag fattar. Men kan jag inte backa tillbaka igen? Vi måste gå ut här till vänster. Men vad fan? Och nu blinkar den. Det var på 100% men den blinkar inte. Sätter jag på den nu? Ja. Oh. Vad är det enda vi saknar nu? Greven. Ja, och hur kommer vi till greven? Med sprak. Ja, i julkalendern så är det så. Men här, vad var det som gjorde att vi inte kunde ta oss till greven? En stege. Ja, vi måste hämta en stege här i förrådet. Oh, här är fan läskigt med. Hallå? Okay. Det här är ju det jobbiga, att det är en labyrint. En peng! Var? Där, en boll. Åh, va? Det är någonting där. Oh. Så är det eller? Och då kan vi röra oss framåt. Framåt. Stegen! Gud som fan. Och nu har vi spring. Har vi allt för att besegra greven nu eller? Ja, nu mot sista biten. Jag skulle precis kolla. Vi har ingen pizza kvar. Alltså är vi redo? Ja, exakt, så här var det. Hink, kol, julmust, greve. Ja. Ja, det vart blått. Stegen. Nu ska vi upp till greven. Oh my god. Oh. Här är lite obehagligt. Ja, okej. Lymmel. Skrik inte på mig. Oh, yes. Ta det inte. Hallå. Åh, skynda dig nu. Skynda dig. Vadå? Döda honom. Hur? Jag vet inte. Men jag tror att du ska klicka på honom. Men vad tror du att jag gör? Nu ska du kunna klicka på honom bara. Där ja. Hej! Vi gjorde det! Vi dödade greven, för att det kan man göra med julmus. För att socker är dåligt för ben. Nej, skelett. En mjuk, tänder är starkare än skelett. Snyggt, du har en nyckel. Vad är det för nyckel? Till dioda. Till dioda. Oh. Det är ingen dioda här inne. Ja, det är bara raketen. Vi kommer fram till raketen. Jaha, det här jag behöver the kag jaul. Känner du dig redo att ta det härifrån? Men varför har jag fått så jävla mycket skit? Jag vet faktiskt inte. Där. Ja. Men jag tyckte jag... Och nu då? Vilken ska dra sig? Grön, såklart. Och kanske alla. Eller ska det vara någon viss kombination? Okej, men då bara pröva då. Det är ju hur många kombinationer som helst, Estring. Snyggt! Tack. Hur många kombinationer som helst! Jag vet inte vad det där kugghjulet gör dock, för det snurrar inte något annat kugghjul. Okej, ja. Nu då? Hur åker du? Oh. Ja, jag är en prinsessa och du har räddat mig. Hitta spaken som startar med en raket. Det lät snuskigt. Jag vet vart spaken är! Okej, men vi backar för jag tror inte att den är här. Nej, du kan ju inte sitta i raketen och sätta igång. I julkalendern så är det ju så att greven har tagit den här prinsessan och tillfångatagit henne för att han vill gifta sig med henne och hon vill inte det. Nej. Så nu räddar vi henne och nu ska vi skicka hem henne. Hon är en rymdprinsessa. Tänker typ som Elsa är Frost fast inte is utan rymd.
Hallå? Launch. Launch stod det. Och live. Och kolla SpaceX. Så lätt. Ja, titta. Det där är ju fan. Lyssna då. Nu. Vi räddade prinsessan från den ondskefulla greven. Wow, vad är det för konstigt skepp hon har? Ramrocket. Ja. Ramrocket. Oj, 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 vi klarade det. Peter Nyrell. Jävla legend alltså. Åh, det finns ett telefonnummer där. Fan. Vem skulle du ringa då menar du? Säga vilket bra spel. Åh, jävla explosion också. But why? Och det var raketen som exploderade nu. Men det var jätteologiskt. Varför skulle jag plocka på mig en sjöhäst? En banjo? Voltmetern. Jag vet inte. Men vi klarar i alla fall. Och sen när man klarar spelet så stänger det tydligen av sig väl? Ja, man kan inte spela mer. Ja, det var i alla fall nostalgitext för mig. Och dig i andra hand. Nej, knappt alltså. Jag kommer fan inte ihåg ett skit. Jag kommer ihåg i mattan. Nej, alltså trappan. Men tack för att du kollade på den här videon. Och tack för att du var med. God jul och gott nytt år och såna saker. Så hörs vi i nästa video. Hej då! Hoppas ni gillar Mysteriet på Greveholm. Kolla på julkalendern, den finns på SVT-arkivet. Inte sponsrat, eller va? SVT-arkiv, heter det så? Arkiv SVT. Nej, öppna arkiv. Hej då! Bye bye.